God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Jag vet inte vad det är för datum ni ser här. Det är fredag i alla fall. Ja, det är 10:e kanske. Ja, något sånt. Men yes, jag ska fara iväg till skolan nu. Jag har lockat håret. Klockan är 9:25. Jag börjar 9:40. Men yes, jag har en sån här stickad tröja nu och ett par leggings. Men jag ska lägga på mig en sån här väst och ett par sån här beige knähöga boots. Så yes, men ni får se det snart. Men nu har jag skitbråttom. Så att, let's go. Alltså, jag fattar inte. Mitt alarm kommer inte på. Min telefon typ dör av sig själv. Alltså, jag fattar inte vad som händer. Men som du typ vaknar jag av mig själv. Men ja, okej. Nu måste jag få. Okej. Så här. It looks like. Så där ja. Så. Very nice, very nice. Men alltså, åh, jag råkar ta fel Batiste dry shampoo. Så det är sådana här extra strong. Så, de är jobbigt. Det går inte bra idag. Jag kör typ så här. Ja, men nu är klockan 16:05. Jag har slutat skolan. Okej, det här hjälper ju inte. Okej, det är mega shit just nu. Alltså, det är inte bra. Jag vill inte ha lektion klockan 4 på fredag. Och sen ska det vara trafik. Oh my god. Men nu så ska jag i alla fall hem och alltså mitt hår, alltså ser ni? Ser det ut som några lockar? Nej. Och sen hade jag liksom bara helt shit torr shampoo. Alltså nästan så att jag skulle bara vill tvätta håret igen. För det är som sådär, det är så strävt. Alltså jag kan verkligen inte dra mitt, alltså mina fingrar genom håret. Alltså det är som alldeles för strävt. Ja, jag hinner ju som inte duscha och sova med det, utan jag ska ju liksom vara klar om 4 timmar. Så vi får nu se vad jag gör, men alltså jag måste tvätta hårbotten. Alltså jag tänker typ lägga vatten eller någonting. Alltså jag skiter i, jag tänker inte ha det så här. Oj oj oj, se, brorsan har lagat amerikanska plättar, pannkakor, något sånt. Så här har jag lite to me, majsen. And here is little bacon. Hey! Hey! Oj, vet du, det är lite för högt här kanske. Oj jäklar, det är för högt alldeles. Den är perfekt. Oj oj, lägg på. Uff. Nice. Alltså, det här sträva grejen. Let's go. Jag har inget att förlora. Det hinner ändå typ bli torrt i botten och sådär. Det spelar ingen roll. Så jag gör lite så här. Alltså fan, jag vet inte om det här kommer hjälpa. Nå, gör hörni. Oh, look at this. Den här var bra. Nu är de mycket bättre. Okej, så nu så ska jag lägga på lite Nutella. Kolla lite Wahlgrens värld om jag hinner. Klockan är typ 16:30 nu. 20:40. Vi måste få 5. Jag ska ha det här och skjutsa mamma och hennes kompis på julfest. Så yes. Och sen så ska jag föra ballonger till en fest. En 18-årsfest jag ska på idag. Och sen så ska jag hämta mamma och pappa ikväll. Från deras julfester. De båda har så. Så yes. Så jag ska inte dricka någonting idag, utan jag bara kör. Men ja, jag måste lägga mer vatten. Alltså det är... Jag känner nu att det är kvar. 5 seconds late. Alltså hörni, jag vet inte om det här var så bra idé. Alltså jag tog liksom shampoo. För att jag kände att det ännu var kvar. Look at my hair, like now. Men jag fick det liksom shampoonerat, jag vet inte. Men alltså det här funkar ju. Jag menar, det här där bak så får jag inte någonting på sig. Bara kör jag så här. Alltså det här är konstigt att jag varit med om. Men... Okej, så det är nu klockan 17:42. Jag har mössa här för att jag har ju det där lägga upp håret tillbaks i sån där skruvgrej. Ja, jag vet inte. Nej, ni ser inte. Så därför har jag mössa så att inte någon ska se det, för att det ser lite weird ut. Men klockan är 17:42. Jag har skjutsat mamma och hennes kompis till deras julfestgrej. Så det gick bra. Men nu är jag vid Lidl, så jag ska in hit och shoppa lite dricka som jag tänkte ge.
som present. Vad heter det till de som fyller idag? Matilda och Thea. Eller de fyller inte idag, utan det är deras födelsedagsfest. Så att, yes. Lite det, och sen så tänker jag köpa typ en läsk. För att jag behöver alltid, och de är ju skitbilliga här. Så att jag tänkte att why not, nu när jag ändå är inne. Så ja! Finally kan jag ta av allt. Men yes, så det här är det jag har shoppat. Jag har köpt två sån här. Nej men fan, jag har köpt varsin sån här. Till Matilda och Thea. Det tror jag att är nice. Eller jag tycker om den här. Så att, och sen så nu när jag ändå var vid Lil så tänkte jag att de här, eller jag testade en sån här förra gången. Den var ändå helt nice. Så jag tog nu bara två stycken och sen en sån här läskflaska. Jag skulle nästan vilja haft en sån här själv. Men jag vet inte när jag ska dricka nästa gång. Så att ja, vi väntar med det. Men de är skitfina tycker jag. Alltså really. Så ska jag typ lägga någon sån här band runt här så det blir lite finare. Men ja, alltså jag ska förmina de här gamla, eller de här ballongerna jag hade på min 18-årsfest. Det har hållit sig nu helt bra. Så att jag ska föra dem till Thea och Matildas. Alltså de har hyrt en lokal. Så att jag ska ta med ballongerna dit. Så kan de ha dem då. Men jag har inte riktigt talat med dem om när jag ska komma eller sådär. Alla ska typ vara där klockan 8. Men jag tänker att jag kanske borde komma dit lite tidigare med ballongerna. Jag måste se. Jag hade inte tänkt komma dit typ exakt 8 för att jag ska liksom vara nykter idag. Och om inte är någon många där som jag känner så kommer jag vara där bara. Så jag tänker att hellre kommer jag lite senare och typ alla andra tänker så. Yes, okej, men nu så ska jag få hem. Jag får här massa samtal från pappa nu som ringer och är i Umeå. Okej, så där nu är jag hemma. Klockan är 7. Alltså jag tänkte inte att klockan var så här mycket. Men den är det. Och jag ska vara liksom där lite över 7 med ballongerna. Så ja, alltså jag ska ta en sån här som mat. Ja, alltså jag vet inte, jag är som alltid när jag ska ut och dricka så är jag som så här lite nervös. Alltså jag vet inte varför jag blir så. Jag är inte nervös utan det kommer någon sån här automatisk shit. Det var alltid också för fotaträning. Nej, fotan. När jag får på match och träning och allt sånt där. Jag vet inte varför. Så jag har alltid typ svårt att äta då. Jag tänker nu ska jag chilla. Ät min mat i lugn och ro. Det är ingen stress. Där är det. De sa lite, eller typ efter 7, sina kommer. Alla andra ska komma vid 8 och typ ingen kommer komma i tid. Alltså folk talar om att de ska typ komma lite senare bara för att de inte vill vara där först. Ja, och jag har inte hunnit sminka mig eller någonting. Så att det ska jag, ja jag tänker att jag kommer hem och sminka mig och sådär. För att bilen behöver också laddas. Så jag har den på laddning nu just, men den kommer inte hinna vara någon läng. Så jag tänker att då är det lika bra att jag kommer en sväng hem innan. Men jag ska ta ner de här ballongerna. Nej men hej Bicke! Har du kommit in? Hej! Okej, så här. Ser de ut? Alltså det är inte bad. Jag hoppas bara inte de krymper när jag far ut med det. De där kommer nog hålla, men jag tänker som de där ifall det har blivit typ känsliga eller något. Ja. Men det här tycker jag nog att ser ändå bra ut. Så att det ska jag försöka få in allt i bilen. Få se hur det går. Jag fick det utan att behöva klippa sönder banden. So that's good. Så där ja, nu har vi ballongerna här. Yeah. Nåja, lite mat. This some good shit. Okej, så där nu var det käkat och klart. 19:20 är klockan. Alltså det gick snabbt att äta. Jag åt upp allting, så det var good. Eller jag var som inte hungrig, så jag trodde inte jag skulle orka allt. Men that's very good. Okej, så där ja. Så nu ska jag fixa de här. Så vi tar lite sån här silvrig tråd. Alltså det passar perfekt med den här övre delen. Så vi kör massor. Så. Mitt tid blev tajta lockarna. Naja. Det här ser väl
Helt. Det här är väl helt okej, fint. Var? Gå in då! Så ja. Så. Naja, nu borde. Okej, så där ja. Nu är allt här. Nu har jag varit där. Jag har fört ballongerna och allting. Det gick jättebra. Ja, ballongerna såg bra ut så att that's very good. Så yes, men nu sminkar vi oss. Eller jag sminkar mig. Men jag tänker att vi gör en liten sån här transition, ni vet, som exakt alla andra. Men jag tror jag också vet vilken outfit jag ska ha. Men hörni, nu kör vi. Så där ja, nu är jag sminkad och klar. Så nu ska vi bara ta ner håret och hoppas på att det är helt, helt okej, okay, good. Det ser nog ut att vara riktigt bra. Så där ja. Inte så dumt. Okej, alltså det här känns ännu shit, men inte lika mycket som igår. Nej, igår. Tidigare. Men yes, det här tänkte jag att jag ska ha på mig. Jag har liksom Nike shorts under. Men jag tänker att då kan jag ta det där knähöga bootsen. Och sen tar jag oversized kavaj. Tidut! Hej! Hej! Kiko! Men oj hörni, alltså det blev så bra med bootsen. Det gjorde verkligen att den här outfiten blev så mycket snyggare. I'm in love with it. Like, look at this. Klockan är typ 9:15. Men jag ska ta min oversized blazer och sen är jag ready to go. Jag måste se ifall några andra har kommit dit som jag känner. Nej men alltså hörni, I'm feeling pretty fine right now. Alltså, shit. I love this outfit. Flipping amazing. Oj, oj, oj. Och alltså volymen i mitt hår nu just. Damn, alltså I love these curls. De är som Maria Montazami lockar. Väldigt små men fluffiga och yeah. Okej, okay, let's go. Jag kommer shit sen, men yeah. Okej, okay, so now I'm gonna take these bad boys and leave. Alltså, verkligen sista som kommer dit. Men, nu ja, jag har presenter i alla fall. Så yes, nu drar vi in. Får se om jag filmar och jag vet inte. Kan nog bra hända att det inte blir. Vi får se hur stämningen är. Way. Way. Okej, okay, så där nu är klockan 00:04 och jag har varit på festen då och nu så är jag på väg och ska hämta pappa. Alltså båten kom nu 00:00. Alltså det är konstigt, det känns som att jag ska typ vara lite påverkad fast jag är obviously inte, jag druckit vatten. Men det är så konstigt för att när man blir trött så man blir typ på samma sätt. Hälften var liksom typ nyktra idag. Det brukar inte vara så, jag menar jag kunde inte då nu när jag ska hämta mamma och pappa. För att ja, de hämtar ju alltid mig när jag är och dricker så att jag var som sådär. Det minsta jag kan göra är att hämta dig nu för en gångs skull när de behöver. Ja. Jag hade lovat dig det och sen så hade jag helt glömt bort att det här var samma datum. Och, ja, för att det är typ att det är svårt att få taxin nu när alla har julfest på samma dag. Så att, ja. Men det var nog nästan skönt. Nu kan jag liksom få hem och kolla på Wahlgrens värld. Alltså, hur nice. Yeah. Alltså gästa, se vilken kö nu. Med båten och allt det. Okej, okay, sådär ja. Nu är klockan typ 12:50. Någonting. Jag hämtar mamma och pappa. Och mammas kompis. Nu är vi äntligen hemma. Alltså, jag typ blir täppt i näsan. Jag vet inte. Alltså det är skitkallt. Men nu så ska jag gå och lägga mig. Det var jättemycket oklarheter om morgondagen. Alltså alla ska typ till baren. Och jag funderar på att jag ska vilja också imorgon till baren. För imorgon har vi julfest. Så att ja, och det är från klockan 3-4. Jag trodde det skulle vara på morgon. Så jag trodde att jag skulle hinna på Jonas match. Den sista matchen för i år. Eller sen efter julen fortsätter säsongen. Men ja, nu innan jul så är det sista.
Så jag hade tänkt att jag skulle få på den då, eller att jag skulle hinna, men det kommer jag inte göra nu då. Alltså då matchen börjar så håller julfestprogrammet ännu på, så att ja. Men jag tänker jag får nu på julfesten ändå. Jag har ändå en röd klänning som jag ska på, och vem vet, det kanske inte blir några mer julfester. Eller jag vet inte hur det blir sen på högskola, universitet, vad det nu blir. Vi ska göra en abi-speciell grej, så att jag tänker att jag ska filma det också. Så då har jag liksom filmat en abi-grej vi gjorde för, som jag kan säga se tillbaks på när jag blir äldre. Ja, så jag ska ta med stativ och allt, har jag tänkt. Får se hur det blir. Ja, men alla ska till baren, men det som jag kommer först komma tillbaks hem. Om jag kör direkt till Jakobstad och sen hämtar Jona och sen far direkt hem, så kommer jag tidigast var hemma 9. Och då ska jag fara ut. Men Jordan vill ha för det första inte fara ut. Och sen så Ella skulle ha förfest kanske vid sig. Och det skulle jag jättegärna vilja få på. Men det är liksom, de ska liksom fara till baren 9. Så då har de som förfesta färdigt. Och jag kommer ju vara först typ inne i stan 9:30 tidigast. Det blir att skita i det. Men just det, det är så svårt. När jag och Jona alltid träffas på helger, så det blir som inte att jag får festa någon gång. Nog för att jag oftast inte känner för det. Men jag vill ju att Jona ska komma hit, så att det är ju helt klart själv vad jag väljer. Men det blir jättekönt att jag får fara dit. Så är jag typ där hela kvällen. Sova i vår 180 säng. Nice. Och sen får vi tillbaks hit på söndagen. För då ska vi ha volleyboll med så här olika familjer. Och Jonas ska också vara med på det. Och sen så ska alla komma och äta liksom till oss efter. Så att det blir nice. Så jag tänkte att det är kul om Jonas kommer. Så därför ska jag hämta han. Men yes, så det är morgondagens planer. Så att jag ska lägga upp det här lockgrejen igen. Så att jag har lockat tills imorgon också. Och så blir jag sminka sig igen. Nice. Så ja, alltså ni får hänga med på hela helgen. Den här videon kommer säkert bli skitlång nu. Bara för att jag pratar så mycket, men ja. Yeah. Och så se vilken service. Lilla blixten. Okej, så där, nu har jag fixat upp här håret. Och här har vi my mysdress. Och nu ser ni hur mysigt jag ska ha det här. Och sen här har vi mitt käk. Vi har vindruvor. Det här, raka. Och sen har vi pancakes med Nutella. Mm. De här åt inte jag innan. Så att, Och så har vi Jona on FaceTime. But he doesn't hear me now. Okej, så nu så ska jag... Hade du någonting? Jag ska kolla Wahlgrens värld nu. Och sen så ska jag gå så...